Hej och välkommen tillbaka. I min förra videopresentation gick jag ju översiktligt igenom vad du behöver veta för att kunna läsa högt med flyt, så att du så småningom också ska kunna prata med flyt. Och det var ju tre saker som du behöver tänka på för att lyckas med det. Och i den här videopresentationen så ska vi fokusera på den första saken, alltså det första steget. Och det är ju att ta ut de viktigaste orden i en text. Orden som ger dig mest information. Och sen så ska vi förlänga ett ljud i varje viktigt ord. Och då heter det att vi betonar det ordet. Så det är alltså betoning som vi ska träna på tillsammans här. Och då har jag tagit en text ur Grundhjulet, som är ett läromedel. Och då tänker jag att vi tillsammans nu tar ut de viktigaste orden här i texten och vi ringar in dem. Vi tar en mening i taget och ibland tar vi en sats i taget. Och så tänker vi att vi tar ut ungefär en till tre viktiga ord per mening eller sats. När vi läser högt, tränar på att läsa högt och när vi håller tal, så tenderar vi att betona fler ord. För att de viktiga orden, alltså den viktiga informationen, verkligen ska nå fram till mottagaren. Däremot när vi talar fritt, vardagligt prat, så brukar vi inte betona lika många ord. Det kanske inte är lika mycket viktigt vi har att säga då. Ja, då sätter vi igång. Vi börjar med den första meningen som består av fler satser ser vi här. Så vi börjar med den första satsen. Och så börjar vi titta på den. Vad är det viktigaste här? Jag har en ganska avslappnad relation till språk. Handlar om språk här. Det handlar om jaget, ju Lale. Och det handlar om en relation, vad hon har för relation till språk helt enkelt. Och då beskriver ju, beskrivs ju relationen här som avslappnad. Jag har en ganska avslappnad relation till språk. Vi väljer ett ord här tänker jag att vi gör. För sen fortsätter ju den här meningen. Vi får inte ha för många, då blir det svårt att höra. Och då ringar vi in den om det går. Så. Oj, det var inte så bra. Det ångrar vi. Hoppsan. Oj, oj, oj. Nu blev det lite knasigt där. Så. Vi börjar om. Avslappnad. Det får bli lite fult inringat. Där har vi det. Ja, okej. Jag har en ganska avslappnad relation till språk. Jag fortsätter. Eftersom jag inte haft någon livslång relation till något av dem. Okej, vad är viktigt här då? Eftersom jag inte har haft. Det är relation som beskrivs igen och hur beskrivs den? Jo, en livslång relation till något av dem. Alltså till något av språken hon pratar om här. Då ringer vi in den. Livslång relation till något. Av de språken alltså. Okej, så fortsätter vi. Nu har vi tre stycken viktiga ord här i den här meningen. Och det är lagom.
Jag kan läsa här så ni får höra hur det ungefär skulle låta. Då blir det ju så här. Jag har en ganska avslappnad relation till språk eftersom jag inte har haft någon livslång relation till något av dem. Så fortsätter vi. Svenska texter är svåra att skriva. Okej, jag kommer en tillsats här sen. Då tar vi den första. Vad är viktigt här? Texter? Ja, inte vilka som helst utan svenska texter är ett viktigt ord. Det är svåra. Någonting skriva. Och beskriver hur det är. De är svåra att skriva. Då tar vi de två viktiga ord. Svenska texter är svåra att skriva. Blir det två i den satsen så kanske vi kan ha se sen då. Svenska texter är svåra att skriva. Om det ska vara, och det syftar ju tillbaka på svenska texter. Okej, om det, så då vet vi ju det. Om det ska vara trovärdiga och sanna. De här är viktiga för de beskriver ju här de här texterna. Så då får vi ringa in dem. Hoppsan. Oj, trovärdiga. Sanna. Blev det fyra i den meningen. Det är därför jag bara skrivit ett dussintal svenska låtar. Oj, det kommer inte sats till där. Nu ska vi se vad är viktigt här. Det är därför det är viktigt. Förklaringen till att hon bara skrivit vadå låtar, men inte vilka låtar som helst utan ett dussintal, ett antal här, dussintal och svenska låtar. Ja, då får det bli tre stycken viktiga ord i den satsen. Det är därför jag bara har skrivit ett dussintal. Nej. Kom igen. Svenska låtar. Och har vi något viktigt här? Och det har fått ta sin lilla tid. Fått ta. Vi hörde på artikel. Ja, det är inte riktigt. Och det har fått ta sin lilla tid. Det har fått ta sin lilla tid. Då blir det ta. Och så fortsätter vi lite till då. Engelskan flyter på mer och är lättare att leka med. Ja, nu är det ju engelskan är viktigt här. För det är engelskan i jämförelse med svenskan här. Engelskan flyter på, ska vi se. Engelskan flyter på partikelverb. Partikeln på partikelverb betonar vi alltid. Eller ja, inte alltid, men ofta. Så här. Ska vi ringa in den? Engelskan flyter på mer och är lätt att leka med. Ja, hur är den då? Jo, den är lättare. Så det ska vi ringa in. Beskriver. Oj, nu är den där lite i vägen. Så. Ingen ska flytta på mer och den är helt enkelt lättare. Förklaringen varför då? Den är lättare att leka med.
Ja, kan man välja att ringa in det eller så ser vi inte det som viktigt. Men engelskan flyter på mer och är lättare att leka med. Vi tar det, för det beskriver ju ändå. Ja. Vad man gör med engelskan helt enkelt. Och så fortsätter vi. Det är kul att veta hur ett språk är uppbyggt. Ja, det är kul. Det är någonting som är kul. Beskriver någonting. Så det tar vi här. Nu skyndar jag på lite här. Det är kul. Det är kul. Vad är det som är roligt då? Jo, att veta. Det är viktigt. Det är kul att veta. Det är kul att veta. Ja, vadå? Hur ett språk är uppbyggt. Då väljer vi det. Det är det som är kul. Att veta språkets uppbyggnad, konstruktion. Och så kommer nästa sats. Så man kan välja att bryta strukturen. Ja, så man kan välja att bryta. Nu har vi tre. Igen tre betonade, tre viktiga ord här. Kan vi välja? Vi kan välja att ringa in både det här. Att man kan välja. Att bryta kan vi göra. Nu väljer jag bara att ta ett här. Den. Man faktiskt kan bryta. Ändra på strukturen. Det är kul att veta hur ett språk är uppbyggt. Så man kan välja att bryta strukturen. Och så tar vi slutet här nu då. Eller göra nya kombinationer. Eller göra nya kombinationer. Vi beskriver kombinationer. Ringer vi in den. Eller göra nya kombinationer för att få fram. Nej, det betonar vi inte. För att få fram vad då? Jo, en lekfullhet. Nu tar jag lite färre viktiga ord här. Då krävs det att man reducerar och assimilerar här så man kan tala snabbt här. Eller göra nya kombinationer för att få fram en lekfullhet. Men ju mer jag lär mig, desto petigare blir jag. Men ju mer jag lär mig, mer jag lär mig, desto petigare, alltså noggrannare, det är viktigt, blir jag. Oj. Så, nu har vi ringat in, vi har tagit ut de viktigaste orden. I nästa video, då ska vi titta på vilka ljud som är långa i de här orden. Så att de blir betonade. Till exempel här. Jag har en ganska avslappnad relation. Vi betonade det här ordet. Visade att det här var viktigt genom att göra två långa ljud. För att det här är ett sammansatt ord. Det går vi in på noggrannare i nästa video. Hej så länge!